är det som har hänt, Carita? Vet du vad? Döden var här för att hämta mig. Vad är det du säger? Vet du, jag satt här vid bordet och plötsligt så far dörren upp. Och då står det en stor svart ängel där. Nej, men Carita. Och då säger den, jag är dödens ängel och jag har kommit för att hämta dig, Carita. Men snälla rara ängel, kan jag inte få leva lite till? Tänk på stackars Per Arne som blir alldeles ensam här i husvagnen. Men då säger ängeln att nej, det kan den inte ta hänsyn till. Utan nej, att jag måste följa med. Så då börjar jag resa på mig. Men vet du vad? Då får jag en idé. Ja. För att här på bordet så ligger din festchipspåse. Ja, som jag har sparat hela veckan. Ja, just det. Och då säger jag till ängeln, om du får den här chipspåsen, får jag leva då? Och då säger ängeln att ja, det får du. Och så tar ängeln chipspåsen och går. Åh, vilken tur, Carita. Ja. Men då har jag inga chips då. Nej, det har du inte.